Ny dag, nya tag, säger hon. Nu är vi i exotisk miljö här. Jag är kartläsare som vanligt. Jajamensan, och det har gått väldigt bra, tycker jag. Ja, fast ni vill aldrig lyssna på mig. Nej, men vi försöker ju vara förnuftiga, fast vi inte är det. Ja. Det är vårt fel. Vi ska in i skogen här borta. Ja. Ta Sigtunas högsta punkt. Den ser otroligt tät ut, den här skogen. Jag vet inte om jag vågar. Ja, vi använder Madde som machete. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Ska vi försöka korsa det här presumtiva träsket här. Och vi vet inte om man kommer sjunka ner, kommer det finnas vatten, äckliga djur, det vet vi inte. Krokodiler är vanliga. Man förbereder sig genom att knyta skorna. Ja. Det ska man egentligen göra innan skogen. Ja. Slipper man sitta ner här. Och utsätta sig för humlor. Mange, hur är det med Arlanda-krokodilerna? Arlanda-krokodilerna, de sägs ju hålla till här, så att jag har en himla beredskap inför det. Nej. Och jag har tränat mycket grappling, va? Grappling. Så att jag kan liksom krama ihjäl dem så här. Mm, säger jag. Dra en krabba. Ja. Då går det bra. Nu provar vi då. Vi ska se, Madde måste knyta sig först. Jag brukar inte vänta på mig. Nej, det verkar onödigt. Du är så snabb, du kan ju springa på ytan. Du kan sväva över. Som en baddare. Eller vad heter de? Baddare är inte i ett sånt här simmärke. Vad fan heter de som springer på vattnet? Skräddare, va? Skräddare, tror jag. Baddare, just det. Du vet vad som är skärgårds... Skärgårdsgård. Känns som en topp. Här kommer ju stigen också, för fan. Ja. Madde som kartläser, här kommer den upptrampade stigen. Where's the fun in that? Nej, exakt. Man ska hitta sin egen väg. Ja, han har fått... Toppkänning. Man ser den knappt längre. Ko på grönbete. Ja. Någonstans i horisonten. Herregud, det var lite kämpigt det där, kände jag. Ja. Uppfinnarkoppen här. Jag kommer klippa bort det. Jag sa som sagt att jag gör en prestige att alltid vara sist. Ja, det är en grej det också. Ja, just. Jag måste säga att det här är den toppen vi har tagit med mest trivsel. Jag tycker faktiskt det. Jag står för det. Titta bara liksom lite moderna. Ja. En rejäl sittbrunn. Mm, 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 mm. Sponsras som vanligt av Red Bull. Red Bull.
Ja. 1-5 i betyg nu då. Jag säger 4,5, för det här är bra alltså. Jag tror att det är svårtoppat. Det beror det här som gör höjden. Ja, men just det genomtänkta ergonomin här. Det är fantastiskt. Vänta Madde, det blåser lite. Trivselfaktor. 3,5 tror jag, eller 4, jag vet inte. Jättefint, men det var för lätt. Mm. Hon vill ha tuffare. Mm. Ja, det kan vi bli 2. Ja, pass. Ja, jag själv ger en stark 3. Det var bra. Smart. Nu är det Riverdance på toppen. De här Arlanda-sälarna. Vad fan gör de? Riddar Skärt och hans väpnare Gusten. Snyggt jobbat. Vad fan vackrast. Jaha, nu är vi klara med den här jävla toppen. Mm. Nu ska vi gå en helt annan väg tillbaka. Ja. Ni vet ju det brukar sluta. Brukar sluta. Vi ska till någon kyrkruin eller något sånt. Hör ja. Ja, i Sigtuna. Yep. Spänning. To be continued. Där borta kan man stå och här kunde man ha gått. Men då hade vi inte klättrat så häftigt som vi gjorde. Vi hade inte gått igenom bara rakt en skog. Mm. Jag menar stig, vad fan, det är för bekväma människor. Det är för nybörjare. Ja. Ja, håller med. Nu har ju till och med Mange på sig bra kläder, så nu är fan. Ja, kamouflage. Förhållandevis. Ja. Vi kör ju fågelvägen liksom, det är vår grej. Ja, det var ju närmast.